Jag ska skriva formen för vikten inklusive hinken i kilo då volymen lingon är x liter. Och då tittar jag på de tidigare resultaten som jag har kommit fram till. Och jag har kommit fram till att en hink väger 0,2 kilogram och en liter lingon väger 0,5 kg. Då kan jag bestämma den här formen Då Så då har vi vikten då inklusive hinken. Det är då vikten för hinken som är 0,2 kg. Plus då hur många liter lingon jag har. och Varje liter väger 0,5. Så blir det 0,5 multiplicerat med x. Så där har jag det linjära sambandet för det här. då.